Objekt Nummer 10, Figuren wie Sas Graphen til tredje grads funktionen f. Använd grafen för att besvara följande frågor. Ska vi titta på a? Ja, a här. Säger så här, f av x plus 6,5 är lika med 0. Det vill säga om jag ska få bort 6,5 då. Från vänster led så har jag f av x är lika med negativ 6,5. Så alltså y är lika med 6,5. Så om jag tittar på negativ menade jag. Så har du 5, 6 och ett halvt där. Där. Det betyder att den punkten. Och den punkten. Och den punkten. Så vi har ju tre stycken. Så har vi x sub 1. X sub 2. Och x sub 3. Vi börjar här. Då blir det 1, negativ 2,2, 2,3. Negativ, cirka 2,3. Negativ. Och här är 1. Och sen 2,8. Så. 2, 4, 6, 8, ja. 0,2 varje hack där. B däremot. För funktionen g gäller att g av x är lika med f av x plus k. Där k är en positiv konstant. För vilka värden på k har ekvationen g av x är lika med 0? Endast en reell lösning. Det vill säga om jag skulle få bort f av x till båda leden då. Så har jag g av x. Sitter jag med f av x är lika med k. Så om jag skulle ta k så att, ja till exempel min k nu då är, om jag säger så här att om jag ska förskjuta den här ett hack där då. Så ett hack så. Där är mitt g av x om man säger så. Den betyder det. Men för vilka värden på k har ekvationen g av x är lika med 0. Det vill säga, vi har bara en reell lösning. Sådär. Det vill säga, just nu den här som jag har gjort innan, den här blåa grejen här. Så har jag 1, 2, 3 fortfarande. Så måste jag göra att det måste vara hela den här. Jag kommer att bara ha, ja. Ett x, bara så. Det kan vara i den här. Det vill säga den här måste jag öka mer så att den här minsta här skulle hamna ovanpå tvåan där. Vi tittar på först att det hamnar i tvåan. Så. Så. Det betyder den här också är hamnar i tian då. Så. Det ser ut så här. Så. Och den här är 3,5. Så 13,5. 1, 2, 13, 3,5. Ska vi se ut så. Den sista som jag gör nu, som ni ser, är att jag har bara en nolla där. Jag har en till där, egentligen. Men om jag ska kolla här, skillnaden mellan dessa som jag har gjort, skillnaden mellan dessa ska vara k. Så vi ska räkna skillnaden mellan den och den. Och sen den och den också. Det skulle vara likadant. Så om vi säger att det är 1, nej 2, 4, 6, 8, 10. Då är det 10, vårt k är 10. Alltså g av x minus f av x är lika med 10 där. Så k är 10 när vi har 2. Här har vi 1, 2 reella lösningar. Men vi skulle ha bara en reell lösning. Det betyder att den här skulle inte finnas. Det skulle vara ovanpå tvåan där. Så det ska vara k
komma ska vara större än 10. Inte lika med 10. Ska vara större än 10. Så det blir ännu mer uppe där. Någonstans här. Och uppåt. Så.